Tjena, tjena! Nu är det dags för en ny låt. Manx Calling heter den här låten. Det är nummer 29 i Startklart 2-boken. Det är 6 toner. Det är C, D, E, F, G och A slutligen. De tonerna finns i den här låten. Här kommer den! Då är vi beredda. Rak i kroppen, ryggen. Så tar vi in luft. 1, 2, luft.